Är vattnet varmt idag? Det har Marita Hansen i Helsingborg kollat många gånger om dagen på sistone. I mitten av november var det plötsligt bara kallvatten i kranarna. Istället för att duscha blev det våtservetter. Enligt Helsingborgshem är smuts i systemet en av orsakerna. Och de har satt in stora resurser för att lösa problemet. Efter veckor av strul är det ännu inte riktigt bra. Och här i köket, här är det jättevarmt nu. I duschen var det ljummet, lagom duschtemperatur. Men frågan är hur länge det hade hållit där inne. Om jag hade spolat länge så hade det kanske blivit kallt igen. För det brukar det bli. Att inte ha varmvatten är en av de sakerna som kan ge hyresnedsättning. Det har Marita och hennes grannar nu fått.